Välkommen. Tack. Tack. Hej och välkomna till dagens AAC-lektion. Kul att se er allihopa. Dagens lektion idag är en ilskekontrolllektion och den sista av våra 10 lektioner. Så ni har ju tränat ganska mycket. Dagens lektion kommer att innehålla att vi gör en presentation. Vi gör en kort återblick på förra lektionen. Vi ska diskutera ilskekontroll. Vi ska göra arga glada leken. Vi går igenom strukturnaden som vänner med sig. Och han ska se en rollspelare och ni gör en utvärdering. Och kommer att avsluta med en kärleksrunda och en återblick. Okej? Okay? Vi ska börja med att presentera oss. Idag är det jag som är huvudtränare och Bitta är min medtränare. Och ni ska idag säga ert namn och jag väljer att bli arg när. Så jag heter Marita och jag väljer att bli arg när någon hoppar på mig när jag inte har gjort någonting. Då väljer jag att bli arg. Jag heter Alexander och jag väljer att bli arg när folk snackar skit. Jag heter Anton. Jag väljer att bli arg när de fortsätter att slå på mig när jag säger sluta. Jag heter Jamie och jag blir arg när folk är rasister. Jag heter Linnea och jag väljer att bli arg när någon är dum. Jag heter Andreas och jag väljer att bli arg när någon pratar skit om mig. Ja, jag heter André och jag väljer att bli arg när någon hånar mig som person. Jag heter Johan och jag väljer att bli arg när någon förstör någonting som är mitt. Jag heter Lukas och jag väljer att bli arg när något inte fungerar. Jag heter Edvard och jag väljer att bli arg när folk skiter i vad jag säger till dem eller bryr sig inte om mig. Ja, jag heter Jim och jag väljer att bli arg när någon skyller något på mig som jag inte har gjort. Jag heter Ben och jag väljer att bli arg när någon inte respekterar humanism. Jag heter Andreas och jag väljer att bli arg när någon snackar skit om mig. Och jag heter Bitta och jag väljer att bli arg när någon rättar mig. En återblick på förra lektionen. Vad gjorde vi, Edvard? Vi tog så här rollspel ur studiejournalerna. Jättebra. Något annat, Lukas? Vi hade massageövningar. Ja. Varför tränar vi ilskekontroll? Jamie? Ja, för att man ska lära sig att man kan skada någon om man slår sig sånt. Och det kan bli en massa skit och sånt utav det. Så man ska tänka på? Ja, vidare. På konsekvenserna? Ja. Mycket bra. Linnea? För man stannar upp och tänker till. Mycket bra. Något annat, Andreas? Man får ju bli vänner sen, alltså man kan ju inte vara ovänner, man får bli vänner sen i skolan. Man måste lösa konflikten, det löser ju inte någonting så, utan man måste lösa konflikten efter. Ja, Edvard? Man tänker efter innan man gör någonting. Och då brukar vi säga att man förlänger stubinen. Ja. Mycket bra. Nu ska vi göra arga och glada leken. Och det går till så att ni sitter ganska nära varandra. Men ni rör inte vid varandra. Jag vill att ni tar varandra i hand. Vad man tränar den här arga glada leken är att man ska kunna tåla blicken från den andra. Att man inte ska bli arg för att någon annan tittar arg på en. Och för att ni ska kunna göra detta så får ni kanske koncentrera er och tänka på någon annan än den som sitter framför. För jag tror inte ni är så arga på just den personen som sitter framför. Så att ni tar och koncentrera er. Jag har tagit varandra i hand. Och så koncentrerar ni er. Och så tittar ni på varandra. Tack så mycket. Nu vill jag att ni gör samma sak igen. Men att ni tittar på varandra, men att ni tycker om varandra. Att ni respekterar den som sitter framför. Och ni koncentrerar er. Och så tittar ni på den som sitter framför. Tack så mycket. Vi ska nu gå igenom Bens struljournal. Vi rollspelar några förra lektionen. Men idag ska Ben få berätta sin. Vad var det som hade hänt, Ben? Jag var på gården
så var det några äldre elever som höll på att reta mig. Vad retade de dig för? För att jag var halvt engelsk. Och att min pappa hade köpt saker från England och gett till mig. Okej. Vad hände sen då? De började säga en massa saker till mig och sen så tänkte jag igenom det och så sa jag, jag bryr mig inte om vad ni säger, och så gick jag därifrån. Ja, hur kändes det när du gick därifrån? Bra. Vad hade du annars tänkt dig att du skulle gjort? Slå dem. Slås. Nu har Ben presenterat sin studiejournal. Vad var det som satte igång Bens reaktion? Ord. Och det kallar vi att det är en igångsättare. Vad finns det för några andra igångsättare, Edvard? Man kan rida tecken till varandra. Ja. Att man tycker olika, ja. Knuffar. Blickar. Det var samma, okej. Ja. Bilder. Gester. Regelbråk. Mycket bra. Då har vi nästa grej. Var kände du det, Ben, när du blev arg? Var brukar du känna det någonstans? I magen. Det kallar vi för signaler. Vad finns det andra för signaler i kroppen när man blir arg? Man stockar. Man kan spela käkarna. Andreas? Man får ont i benen. Man svettas. Ja. Dörrar hela kroppen. Vitte? Kan det kännas som att du kokar liksom med hela huvudet? Ja. Man kan göra någonting om man känner av det här. Om man då vet med sig att man kanske säger en massa fula ord eller man slåss, så kan man använda sig av minskare. Det kommer ni ihåg. Vad har vi pratat om för minskare? Räkna baklänges från 100. Ja. Jim? Man kan tänka glada tankar. Är det lätt att tänka glada tankar? Nej. Det är ganska svårt, men man kan träna på det. Edvard? Man kan gå därifrån och strunta i det och prata med andra. Och det pratade vi om tidigare. Om man går därifrån, vad händer sen? Då måste man... Man får be om ursäkt dagen efter. Man måste be om ursäkt sen, ja. Man kan bita ihop. Kan man göra. Sa du någonting till dig själv när, under, när de hade sagt massa fula saker till dig? Ja, att jag ville ju slå dem. Ja. Men jag tänkte igenom det och så... Ja. Du sa skit i det, strunta i det. Jag skiter i det så mycket. Ja. Man kan ha någon sån här påminnare till sig själv. Är det någon som har någon andra påminnare man kan säga till sig själv? Edvard? Man kan tänka på vad händer om jag slår till dem. Man kan tänka på konsekvensen. Vad händer efter? Ja. Det var samma. Någon annan påminnare? Håll dig lugn. Hålla lugn. Jag skjuter i det. Det är liksom... Jag bryr mig inte idag. Nej, mycket bra. Man kan tänka, jag klarar. Jag klarar det. Man har sen, när man har kommit lite längre och man har tränat detta väldigt mycket, så kan man ju utvärdera de här strukturerna. Och Ben tyckte att du klarade ganska bra. Ja. Hur kan man mer utvärdera sig själv och säga till sig själv när man har gjort någonting? Grymt att man psyker mig. Något annat? Det hade kunnat gå bättre. Hade kunnat gå bättre om man inte är riktigt nöjd. Något annat? Vitte? Det var jättesvårt, men jag fixade. Ja. Mycket bra, detta kan det ju jättebra. Nu ska Ben få rollspela sin studiejournal. Och han kommer använda sig av Bubble Talk. Och det vet ni, det är att man knäpper av och knäpper på för att tydligt visa er hur Ben tänker.
Och då kommer ni få se de här olika begreppen i ISK-kontrollen som jag har pratat om. Så varsågoda. Fulla skor du har. Jag tycker jag med. Du är så jävla ful i dina kläder. Ja, det är så ful så kan inte yngre än jag. Jag har också springa även i mina skor. De säger att min pappa har köpt massa saker från England och gett det till mig och att jag kommer från England. Men det gör jag inte. Men jag känner ilskan i min mage och det gör skitont. Och jag minskar ilskan med att andas. Och jag skiter i vad de säger och jag tänker bara gå därifrån. Ja, dra hem med dig till England. Ja. Jag skiter i vad ni säger. Gör jag. Tack för ett bra rollspel. Tack själv. Tack för bra rollspel, Ben. Tack själv. Bra jobbat. Tack. Samma. Det var ett mycket bra rollspel. Nu är det så att lektionen börjar ta slut. Och vi avslutar som vanligt med en kärleksrunda. Och idag får ni välja att antingen ge en komplimang till gruppen eller till någon enskild som ni tycker har gjort något särskilt bra. Och jag börjar. Och jag börjar att ge en komplimang till gruppen och säga att ni har varit väldigt, väldigt aktiva idag. Bitte. Och jag vill också ge en komplimang till gruppen. Det är alltid lika kul att ha ART-lektioner med. Tack. Tack. Jag vill ge en komplimang till hela gruppen för det har varit kul att arbeta med. Tack. Jag vill ge en komplimang till Marita och Bitte för att de har varit bra lärare. Tack så mycket. Jag vill ge en komplimang till gruppen för att det är väldigt roligt att ha till mig. Jag vill också ge en komplimang till gruppen för jag tycker att alla är jättebra kompisar. Tack. Jag vill ge en komplimang till gruppen för att det var jättekul att vara idag. Jag vill ge en komplimang till Ben för att jag tyckte att det var ett bra rollspel. Tack. Jag vill ge en komplimang till alla här för att alla är balla. Jag vill ge en komplimang till alla i gruppen för jag tycker ni har varit bra. Jag vill ge en komplimang till hela gruppen och tycker det är synd att det är sista lektionen nu. Ja, jag vill ge en komplimang till Andreas, Ben och Linnea för att vi gjorde ett bra förspel. Jag vill ge en komplimang till Ben för att han gjorde ett jättebra förspel. Tack. Då tycker jag vi avslutar den här lektionen med att ge varandra en applåd och så tackar vi för idag.